Den första delen av det här, där krävs det enormt med styrka. Men nästa del, den krävde precision. Så pricka rätt. Är du beredd? Ja. Kom igen då! Kolla tiden. Tredje nyckeln nu! Kör! Ja, du ska ta sönder! Just det. Nej, ja. Oj då, vad tungt! Oj, oj, oj. Oj, kom igen! Du kan bara slå lite, du behöver inte slå så hårt. Oj. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Sådär. Här behöver vi det absolut starkaste vi har. Ringer det några minnesklockor när du ser de här? En liten, liten en minne liten. Från 1997 tror jag poppar upp någonstans när jag ser de här. Ge allt du har här nu. Okej. Okej? Ja. Är du redo? Ja. Kör! Kör med röst, kom igen! Han vet ju precis vad han ska göra. Ja. Han... Det enda ni kan göra är att heja och heja och peppa. Nu har de ju tryckt i här, vet du. Med allt vad de har. Det svåraste. Svåraste läget. Ja. Har du långt, Magnus? Det har gått om tid. Nej, jag kan inte. Vem vi ligger då, det är säkert. Nu får jag satt den. Råga ben! Råga ben och gå i tryck! Gått om tid! Nu får han satt den här. Det ser bra ut! Det är så bra, Magnus! Kom igen, ett till så sitter den lös! Jag har gott om tid! Såja! Där var den! Där var den! Så var det bra!